Tja, Fredrik Hansson heter jag. Till hösten kommer jag starta en growlkurs som jag kommer kalla Extreme Vocals, där vi kommer lära oss allting från effektsång på popskolan. Men jag har Jimmy Strimell här. Jag ska också försöka att komma upp till El Stockholm och ha några lektioner med er, förhoppningsvis. Tills dess, ha det jävligt gött. Tack. Yeah!